I förra avsnittet seglade vi från Menorca tillbaks till Mallorca där vi seglade på södra delen av ön. Det är en ganska ovanlig syn, i alla fall den senaste tiden, med så här spegelblankt som en sjö. Hur går det? Här har vi cikadsång. De låter när solen skiner blir tysta när solen går i moln. Och idag är det den 8 september, ja. Ja, och det är en riktig höstrosk här. Men vi får stå ut. Och nu i 2 dagar ska swellen komma in rakt utifrån här på norra Ibiza. Så nu tar vi och lägger ut ett aktorankare. Se om vi kan få en behagligare vistelse. Plopp! Då har vi sovit genom en Lisebergstur kan man säga. Det har kommit in, det är inte farliga dyningar, men dyningar rakt in i ankringen. Och det har varit vindstilla och då lägger sig båten på tvären till dyningarna och så gungar man. Men vi la ut ett aktorankare så att det har varit riktigt behagligt. Jag tror det har varit behagligare för oss än för dem som bara svajar.
utan aktorankare. Gungar även för katamaranerna. Men vi är inte många här. När vi var här i juli var här 4 gånger så många båtar. Nej, nu är det dags för frukost. Då lämnar vi San Miguel. Det är några som ska ta vår plats här lite så. Det rullar lite mycket. Vi ska se om vi hittar en annan. Men det är andra gången vi har varit här, så vi har ju verkligen besökt San Miguel. Nu är jag här helt vindstilla. Vi kör bara sakta framåt. Har fiskelinan bak. Vi får se om det går att ankra här. Men här är nu swell. Här framme har vi ett hål i väggen. Hål i berget. Där lämnar vi Rickard kvar ensam. Där kommer andra ekipaget. Ja, bakom allt folk. Folk har hundat. Ja. Ja. Nästan lika stiligt.
and an octopus is guarded in the shed. He'd let us in, knows where we've been, and his octopus is guarded in the shed. I'd ask my friends to come and see an octopus is garden with me. I'd like to be under the sea, and an octopus is garden in the shade. We would be warm below the storm, in a little hideaway beneath the waves, resting our head on the seabed, and the octopus is garden near a cave. We would sing and dance around, because we know we can. Vi fick ändå sova till 5 ungefär innan vi behövde sticka. Det börjar rycka. Vi stack nu, hon var 20:05. Då började det rycka för mycket. Gunga för mycket. Vi visste om att det skulle vända till nordlig. Så det här var vi beredda på, som tur var. Tidig morgon och lite stökig sjö. Vi har nog i alla fall vågorna akterifrån. Vi surfar lite grann. Blåser en kikknop också akterifrån. Framför oss har vi Esvedra. Ja, hör man en sjöstuvar så kan det se ut som mindre kaos. Nu hade vi ju faktiskt bäddat så här, men dynorna, det ser ändå kaosaktigt ut. Sist vi var här i Esvedra var det betydligt lugnare skick på havet. Här ligger inte en enda båt ankrad. Där inne ligger ingen liten. Så tar vi skydd här på södra sidan av Ibiza. Vad nu ankringen hette. Dyningar som kommer in. Det blir bra. Vi ska ligga här en dag, sen så drar vi över till fastlandet. Här har vi det. Sa Quixota kan det heta. Här var det betydligt lugnare. Till och med fågelkvitter kan jag höra från land. Ska det vara ett glas vin? Ja, nej, men där har vi har ju den här Då är det dags att lämna Ibiza. Klockan är snart 6. Är du redo när jag är redo? Ja, kör.
Hej då Ibiza! Tack för denna gången. Får vi guidning av månen. Fullmånen i natt. Vi får guidning av fullmånen denna morgon. När vi lämnar Ibiza. Och i vår ankring kom en annan svensk båt, Jennifer. Vi träffade dem aldrig. Vi bara såg att det kom en svensk. Och vi 3 svennar i bukten. Det är jättespännande. Ja, det är trött faktiskt i tid. Var det skön segling? Perfekt segling. Vi har 5,6 knop. Vi har 10 knops vind. Halvvind. Inga vågor direkt. Ja, om det varit så här nu i 12 timmar så hade det här varit världens trevligaste segling rakt över från Ibiza i spanska fastlandet. Men det vet vi att så kommer det inte bli. Vindriktningen kommer ändras och vinden kommer öka och så kommer vågorna. Ja, så vi får se hur det ser ut i eftermiddag. Vad gör vi för att njuta så länge vi kan? Ja, det är klockan 7 på morgonen. Och är svedra i bakgrunden, en suddig klump. Och det andra det är moln. Det är inte berg. Var det gott med lite chips och ostbågar och Fanta? Ja. Ja. Fest! Middag. Middag med fest. Måndagsfest. Måndagsfest i Medelhavet. Ostbågarna smakar inte alls så gott som de svenska. Nej. Oj, Vi köper det är fina. Ja, det är fina. Nej. Jag försvann igen. Ja. Hon vill inte vara med på vår fest. Och här kommer Beyond ifatt oss. Men det var väl väntat. Vi är inte så snabba. Ska han köra sånt ärvar och kontrollera? Här ligger vi. Och där ligger Björn. Kört om oss. Med ett gehej. Så kan man inte bara säga kört om. Han ligger framför oss. Han ligger framför oss. Ja. Innan låg han bakom oss. Skit i det nu. Ja. Ja. Och långt, långt i fjärran har vi spanska fastlandet. Moraira är det vi har sikte på. Ja?
massor nu. De har varit och hämtat sina kompisar. Hej! Och hopp då! Juhu! Hoppa då! Hoppa då! Hej! Nu är det molnidentifiering. Vad kallas de här molnen? Ingen aning. De är lite skumma i alla fall. Det betyder nog att det ska ösregna ikväll och blåsa i 3 dagar. För det var windy säger. Men de där 2 hålen ser lite ut som UFO-hål. Kommer ner en UFO därifrån snart. Dit är vi på väg. Det är mysigt ut. Nu ska vi ta skydd för nordanvinden. Om det är tramontana eller om det bara är nordliga starka vindar som kommer imorgon. Windy säger 35-37 byarna, så det kommer bli spännande. Där framme ligger Benidorm, I think. Och där uppe har vi något spännande torn på backen. Ja, det passar som guide, eller hur? Där uppe är ett torn på backen och där ligger Benidorm tror jag. Och där är en grotta. Då tar vi och spetsar till Lidl-pizzan med lite löv och så lite mozzarella. Det kan vi. Sådär ja. Nu har vi spetsat pizzorna för dem in i ugnen. Kolla. Det här blir ju fantastiskt bra. Pizza, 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 pizza. Då är vi framme i Moreira. Vi ligger precis utanför hamnen. Enligt Windy så ska det börja blåsa i natt. Så det är kanske lugnet före stormen. Här ligger 4 båtar ankrade. Det ska även regna, vilket vi välkomnar. Då vår båt ser ut så här efter annat regn som har kommit från Afrikahållet. Det här regnet och blåsten som kommer imorgon kommer däremot norrifrån. Så vi hoppas slippa sand och kanske till och med få en rejält fett av vår båt. Då vi inte har varit i hamn på 3 månader heller. Men Windy säger imorgon eftermiddag klockan 2, 37 knop i byarna från norr. Och just nu pekar jag kameran mot norr.
Thank you.